Hejsan, nu är det så att jag har ingen aning vad jag ska prata om i mina videos eller vad ni vill se för sminkningar eller se mig göra. Om jag ska göra typ en kvälls- och morgonrutin eller om jag ska svara på massa taggar. Så ni får kommentera här nere vad ni vill se mig göra och vad jag ska prata om. Så är det mycket lättare för mig. Och även om det bara är en kommentar så gör jag den. Eftersom att någon av er vill se det. Så kommentera då här nere vad ni vill att jag ska göra. Och klicka på subscribe här uppe någonstans. Och gilla. Så ses vi i nästa video. Hej då!